Välkomna till kanalen Konstaplar i Vildmarken. Idag befinner jag mig ute i Stockholms södra skärgård där jag har bestämt mig för att helt enkelt vandra på lite öar här och vara ute några dagar. Får se hur länge det blir, men jag siktar i alla fall på 3 nätter tänker jag. Vore kul om ni hänger med och kollar, se hur det här blir. Vi kör! Välkomna till kanalen Konstaplar i Vildmarken. Befinner mig just nu ute på Nottarö där jag har bestämt mig för att gå några dagar här ute på öarna i södra delen av Stockholms skärgård. Ganska mysigt. Började igår med att helt enkelt plocka fram allting som jag ville ha. Jag brukar göra så. Jag brukar lägga ut allting på golvet. Och så tittar jag lite grann på vad vill jag använda, vad har jag för tankar kring det här. Och efter ett tag så, vad väljer jag bort? Det kanske är det viktigaste av allting, att man väljer bort grejer. I morse gick jag upp, ganska hyfsad tid, gjorde det sista. Och sen var det ner till Nynäshamn, vackra staden Nynäshamn. Där jag tog Vaxholmsbolagets båt, Uteexpressen. Funkar jättesmidigt, man kan köra SLs app på den och kostar 97 spänn. Och sen åkte jag ut hit till Nottarö och här tänker jag vara idag helt enkelt. Och bara njuta. Det ska börja regna lite grann men det kommer att klarna upp till kvällen. Och imorgon ser det ut att bli jättefint väder. Imorgon tänker jag ta samma båt vidare mot Ålö. Det finns ju en vandringsled där ute, Ålö runt, som ska vara en av Sveriges absolut vackraste skärgårdsvandringar. Så den tror jag blir riktigt, riktigt grym. Men kul! Det här ska bli spännande. Det är bara att köra på egentligen. Klev jag av helt själv från Uteexpress. Fanns inte en käft som klev av här. Jag var lite förvånad. Jag trodde det var Nottarö som de flesta skulle gå till. Så att, vad jag kan säga så här. Jag ser inte ett livstecken i hamnen om jag tittar runt liksom. Så att, ja, intressant. Men det är lite här att jag gillar ju. Bara själv. Jag gillar i och för sig att vara med folk också, men jag tycker det är ganska mysigt att vara själv.
Jag har inte haft någon bättre plan här, så att min tanke är väl att knalla ner här och titta lite grann på Nåttare hals där, och Vålesand ska vara jättefint. Och sen helt enkelt knalla tillbaka och kanske hitta någon tältplats här borta någonstans. Här ska jag se. Där uppe någonstans. Och där ser det ut att finnas vatten också. Ser man ju inte nej till. Ja, men det här blir jättekul. Kul. Roligt att inte ha någon sån här riktig plan liksom. Utan man bara kör. Och idag skulle det ju, prognosen var att det var spöregn. Och så kommer man hit så är det inte alls så. Så att, nej, häftigt faktiskt. Så nu ger jag mig in i jättefin granskog och blandat med björk och tall. Ser väldigt fint ut på en sån här riktig fin sommarväg där. Ni som har sett mig tidigare vet att jag är lite förtjust i den här typen. Man ser solen kommer igenom och det är som små spår och så är det gräs emellan. Ja, det är jättefint. Börja skönja havet där framme. Men som jag aldrig var här någon så har jag ingen aning. Tycker det ser ut som en öppning och klipper där framme. Så att, Det blir lite spännande faktiskt. Jag gillar ju så här lite militära gamla anläggningar och sånt. Tycker det är kul att titta på. Så att, ja, det ska bli intressant att se om det är öppet okej att vara där. Att det är en gammal som man får vara. Kommer vara enligt damen expeditionen där så var det helt okej. Men vi får väl se när jag kom fram. Borde det finnas några skyltar eller någonting, tänker jag. Ja, det är otroligt. Men vi ska bortåt här. Om jag inte såg fel. Och då skulle det finnas någon grind som var öppen. Och det var bara att gå in om man ville titta. Så här är det ju en grind. Och den är öppen. Och det finns inga skyltar som säger på något sätt att det är avstängt. Så, amen. Här går jag in och tittar. Helt klart. Då har jag varit inne på det här området, då, för detta militärområdet. Och jag valde faktiskt att inte filma någonting där inne. Kanske låter lite överdrivet, men jag tänker lite grann ur totalförsvars synpunkt eller synvinkel. Så om försvaret vill starta igång det här, eller försvarsmakten, så känner jag att jag inte vill ha filmat massa där. Men man kan väl beskriva som, man ser säkert det lite suddigt i bakgrunden, röda typiska militära baracker och manskapsbodar och
ja, förråd liksom. Så att, ja men kul, jag gillar ju sånt där. Men man ser verkligen, man kan bara gissa hur det har sett ut en gång i tiden. När allting var så här fint och röjt och det var liksom perfekt där inne. Här börjar bli en av mina absoluta favoritgrejer med sig på tur. Ökar. Det finns ju massa olika smaker och perfekt. Du behöver inte vara orolig, det håller liksom. Och är det inte jättestarkt eller någon sån här vitlöksgrej så kan man också ge vår vän. Och det uppskattar ju hon, Ira. Mm. Nu tänkte jag faktiskt inte följa den här stora vägen, utan jag tänkte gå här på Drottninggrottan, ska jag gå och titta på. Jag har hört att den är väldigt liten, men den har ju en spännande historia, så att det kan vara trevligt. Så då är det bara att vika av enligt anvisningarna där. Ja, man får nog konstatera att den är väldigt liten. Jag har svårt att se en drottning sitta i den där i flera dagar, men kanske var hårda på den tiden. Men den ser ju minst sagt liten ut. Jag vet inte, man kanske har skydd här ifrån väder och vind. Ser i och för sig lite väldigt fuktigt ut. Jag måste väl ändå säga. Ja, efter att ha varit på kolla på den här Drottninggrottan, så är min tanke att börja gå norrut mot Östermarfladen. Säger säkert det fel. Ni som brukar se mig fel vet att jag har stendålig koll på namn. Men jag kan väl skriva det här. Jag brukar gör det så att jag inte säger fel. Där någonstans tänkte jag faktiskt försöka hitta någon form av tältplats. Så att nu ska jag försöka leta mig ner mot havet. Så man får lite, ja, jag hör det brusa i alla fall. Så Storsand tror jag att jag befinner mig på nu. Ännu en fantastisk strand på den här ön och i den här skärgården. Helt fantastiskt. Sket själv också. Lite regn i luften. Jag vet inte om det är därför eller om det är för att det är mitt i september. Men det är helt fantastiskt här. Jag vet inte om man ser det. Men i skogen där. Så nu dovhjortar. Det är alltså inte rådjur, utan det är dovhjort. Massa dovhjortar. Häftigt. Vi ska se, de är här. Jag ser rörelse i skogen här inne. Åh, det är så långt bort. Jag har aldrig sett det på kameran. Jag vill inte gå efter det heller nu. Men jag ser dem fortfarande röra sig där inne. Och där är något svart. Är det ungar eller? Är de svarta eller? Ja, är det någon som är duktig på dovhjort? Jag tror att det är dovhjort. Nu låter det som att det är självklart, men jag tror att det är det. Så får ni gärna kommentera. De rör sig ditåt nu. Men de är precis där att det inte går för någon film. Ja. Jag ser dem fortfarande.
Nej, häftigt. Kul med djur. På norra sidan fanns det också vatten, det kan vara bra att känna till. Så ja, det var faktiskt bra att veta. Ja, han får upp tältet här. Precis. Nu börjar det öka lite regnandet här, jag får fortfarande lite skydd från träden. Men ja, öka på i alla fall. Så skönt, fått in allting där nu. Så. Jag ser om jag kan vara utanför eller om jag måste krypa in i tältet. Men nu är jag i alla fall uppe. Det är skönt. Ja, vi hann precis komma in i tältet. När det började blåsa ganska rejält. Och regna. Så nu ligger vi här torra. Bara ta det lugnt. Vi ska se. Jag har fått för mig att det är övergående. Så vi får väl se. Men det är bara att ta det lugnt. Ganska mysigt när man lägger i tält så här. Ja, nu är det ett litet uppehåll i regnandet här. Så jag tänkte försöka käka. Jag tänkte göra en annorlunda variant idag. Jag har med mig sån här, vad kan jag säga, mjukkonserver. Men jag också ska testa en sån här kemisk värmare. Så... Det är lite så här, när det är blött nu så där känns det lite grann att hålla på med det. Men man stoppar helt enkelt ner den i den här. Och så ska man hälla i vatten då upp till den här gränsen. Så det tänker jag göra nu. Nu kan man verkligen känna att den är supervarm. Jag tror också det hörs att det bubblar liksom. Och så sväller den upp. Nu är det så varmt så det knappt går att hålla här. Det här är Outmeals, deras mjukkonserver. Tycker jag oftast är väldigt bra. De är tunga. Det är den stora nackdelen. Så de är inte så roliga att bära med sig. Men någon kan man ha med sig, tänker jag. Tar man den ganska tidigt. Annars får man väl säga. Den här kemiska uppvärmningen. Den är ju smidig och bra. Så att det funkar ju. Men... får nog konstatera att den, och då var den ändå på minst 15 minuter hade jag den där, att det blir ju bara ljummet, blir ju inte varmt. Fast jag vet när jag haft det tidigare så har jag varit med om att det har varit jättevarmt, så att jag vet inte vad riktigt vad det berodde på. Men, men god! Pasta bolognese, kan jag rekommendera. Ja, ni som har sett mina filmer tidigare, ni vet ju att jag brukar ha någon liksom, där sitter själv när jag gör mina egna.
brukar jag sitta och fundera lite grann. Och Ida, kom. Här, kom. Så. Jag sitter och tänker lite grann på djur. Jag älskar ju typ alla former av djur egentligen. Så det är ju mitt... inte problem, det kan man väl säga att man älskar djur. Men hundar har alltid haft en speciell plats. Och det här, Ira är ju min fjärde schäfer. Hade stort uppehåll. Men nu hon är ju 4 år här. Och vilken fantastisk kamrat det är att ha med ute på vandringar så här. Helt otroligt. Hon är ju super, alltså en sån kämpe. Hon viker ju aldrig ner sig. Blir hon trött, då drar hon bara lite extra. Det kan vara ganska jobbigt om man går långt. Men hon skulle aldrig på något sätt så här tveka eller typ avbryta. Eller bara så här, nej nu tänker inte jag gå längre. Det skulle hon aldrig göra. Och det finns ingenting hon inte skulle försöka ta sig upp för eller genom. Eller, även om det skulle vara läskigt. Man har ju mycket, mycket vakt i en sån här hund. Men framförallt är det ju en fantastisk kompis. Och jag älskar den här hunden alltså. Det är nästan larvigt så mycket som man kan älska en hund. Barnen kommer först, frugan kommer först. Och ett antal vänner och släktingar. Men sen, ja, de är nog på jämn gräns på hunden. Så att, hon är fantastisk. Jag älskar den här boven alltså. Och sån glädje att ha med sig henne hela tiden. Och vi trivs ju så bra ihop. Hon älskar ju tälta och vara ute så här. Så att när ryggsäcken kommer fram, då blir hon orolig. Är det något projekt som han ska göra själv eller får jag följa med? Och ännu bättre om Matte också följer med. Så att, riktigt mysigt. Ida, är det roligt att vara med huset? Ja. Så helt enkelt, värdet av en hund, det är väldigt, väldigt högt. Och rekommenderar alla till att vandra med sina vovar. Är det små hundar eller är det något annat som gör att de inte kan gå så långt, så pröva att gå kort och sova ute med dem. Det är superuppskattat. Ja men god morgon. Nu är det morgon. Jag har gått om tid. Jag ska åka med nästa båt till nästa ö ungefär 20:10 och klockan är nu ungefär 7:30. Jag var uppe en halvtimme ungefär. Så nu är det bara att börja plocka ihop lägret här och så ska vi snart försöka komma iväg. Ira har hittat en boll nu. Så där, jag är äntligen färdig den här morgonen. Jag brukar ta ungefär 2 timmar med frukost och fix. Så att, och nu är klockan 9 så att nu ska jag börja gå mot båten tänker jag.
Men helt sjukt, i natt, jag tyckte jag hörde typ kråkor eller någonting, så gjorde jag att det så här, men Ira verkade inte reagera, så att jag bara somnade om. Och nu på morgonen så är hennes den här gummiskålen, den är helt försvunnen. Det är ju, jag har ju den till att ha hennes vatten och mat och allting. Så att, helt sanslöst, så jag fattar inte hur sånt där går till. Jag har letat efter om de har droppat den eller om den skulle ha blåst iväg någonting, men hittar den inte. Så det sista jag gjorde, det var den som stod utanför tältet. Det var vatten i den. Det fanns ingen mat eller någonting, men klart, luktade ju säkert mat. Helt sjukt, men det var det. Så nu är det bara att hantera. Vi får käka ur samma matskål helt enkelt. Så det är till att diska så gott jag kan det. Jag vet inte hur mycket man hör nu när det blåser så här mycket, men då lämnar jag en åttare. Jättefint. Han var på båda delarna av ön där. Så att det kändes riktigt bra. Nu ska vi se. Här borta kommer båten nu för att hämta. Till vidare färd nu till Ålö. Så att jag tror att det tar en halvtimme till ungefär dit med båt, kanske lite mer. Nu är jag på plats här på Ålö och men det är jättefint här och perfekt väder. Så det är riktigt, riktigt trevligt. Ja, när man kommer upp då längs vägen så då har man vatten här. Jättegott vatten, färskvatten. Och så kan man då välja lite grann om man vill gå direkt till höger. Jag vet inte om man ser det på trädet, men där är en markering, den här blåvita leden. Eller om man då väljer att gå lite längre fram och sen gå till vänster. Här kan man för övrigt slänga sopor, vilket vi vandrar inte helt vana med det, men Skärgårdsstiftelsen hanterar det. Och här fanns också en jättefräsch toalett. Så funkar det hur bra som helst där och fräscht. Här tolkar jag som att man också kan gå. Så går man den här stora cirkeln, den här fina leden nu som är nämnd som en av de finaste skärgårdslederna i Sverige faktiskt. Och definitivt här i Stockholms skärgård. Så det här ska bli jätteroligt att knalla den här nu. Så nu är det bara på med ryggsäcken och sen börja gå. Dricka. Ganska kuperad för att vara nu. Märks att man har fyllt på vatten. Den där vattenpumpen som fanns där nere.
inte illa. Ett hopp rösa här på berget. Respekt. Åh, man bara njuter här när man ser man vackra, som jag får med det. Det är ganska svårt. Vackra Nynäshamn där. Berget, eller berget, leden fortsätter uppe på som en bergskam. Så efter man har tagit sig upp där på berget, jag vet inte om det hade någon namn som farfar skriver in, jag har faktiskt inte kollat. Men då går man här på bergskammen, som sagt var då tallskog mestadels, helt tyst. Man slutar skjuta på ute, så jag hör ingen automateld eller smällar, utan nu är det bara fågelkvitter och tystnad faktiskt. Riktigt mysigt. Just nu så njuter jag. Jag älskar att gå på den här typen av liksom skog och led liksom. Jag tycker det är super mysigt. Man vill bara stanna upp och sätta sig här på en tuva och lyssna på fåglarna liksom. Höra vinden susar i träden. Ja, det är magiskt alltså. Jag gillar verkligen den här naturen alltså. Jättefin vandringsled här. Alltså det är helt otroligt att inte fler går här. Det är superroligt alltså. Nej, nu är det härligt. Nu njuter vi. On the road, headed back to New Orleans. Driving in the country. Havsörn. Och jag hoppas verkligen man får med det. Nu skulle jag haft. Three words written on a paper bag. I miss you was written in a message in black. Thrown in a van to 1,000 miles back. A better time. And how many souls and times that I've told the places that I'd want to be. And how many days when I could have stayed instead of just getting up to leave. And given we make time, I'll meet you down the line. För er som har sett min vandring där i Grövelsjön, där när jag går själv, kommer ihåg kanske det, såg så grästuvor som såg ut som små troll. Och det här har man tur, kan man få se det på Åle också. Nu var det bara två, men ändå. Aj, jättefin. Alltså, fantastiskt fin skog här. Nu är det tyst, men man hör att man är nära skjutfältet här i uteskjutfält. Så de håller på att öva. Gillar att försvarsmakten börjar bli mer på tårna. Nu hör man kanske. Där glädjer en som var väldigt skeptisk när man trodde att den eviga freden kom 89. Då har man inte mycket mänsklig historia att
ta sikte på. Det är sällan det blir en långvarig fred. Så att, ja men det är bra. De killar och tjejer som är i försvarsmakten har stor respekt. Verkligen. Efter att ha gått en stor del på berget där så tog man sig ner mer och mer. Och sen ner på grusväg. Så att nu går jag på grusväg. En sån här riktigt fin sommargrusväg. Fast vi är i mitten av september. Tänk vilket fint väder man får ha. Igår regnade det. Haffa upp tältet. Fick ligga och trycka tältet 4-5 timmar. Och idag har man kanonväder. Nej, superhärligt. Så nu ska vi gå ett par kilometer på den här grusvägen tills vi viker av. Och kommer bara gå längs havet där. Så siktar jag på att slå tält i Stor strand, tror jag den heter. Ska vara en av Stockholms finaste stränder, men man pratar till och med kanske en av Sveriges finaste. Så det ser vi fram emot. Vi får se om det stämmer eller inte. Och där finns det vatten också. Går åt mycket vatten nu för oss båda. När det är så här pass varmt. Så att ja, har inte jättemycket kvar vatten faktiskt. Men kolla vad härligt. Och här är våtmarker för gädda och annat. Gå upp fiskeförbud här. Under lekperioden i alla fall. Så jag gissar att det är gädda. Jag har ingen aning vad det var för fågel. Det kan inte vara en duva. Först tyckte det såg ut som det. Men här bakom mig är det massa fåglar. För här har man återställt våtmarkerna. Så ja, men superbra för miljön såklart. Så kul. Och måste vara ett paradis för fåglar, tänker jag. Och efter att ha följt grusvägen längre bitar då. Så, och där måste man vara med på kartan och kolla så man vet hur man ska gå, för det finns inga markeringar. Sen kommer man fram till den här delen. Och det är Storsand jag ska till, men det är ju inte, jag vill ju inte gå den, jag vill ju gå längs leden liksom. Så att då får man titta på kartan och så ser man att här börjar markeringen också. Så då vet vi att vi är framme där. Så att ja, nu är vi ute på led igen. Förhoppningsvis så kommer vi få se lite hav nu då. Nu får man följa havet. Så att, men lite halvdåligt uppmärkt. Nu ser det ut att bli lite bättre här. Så att, man vet ju liksom inte om de kommer leda längs havet. Men det gör de. Så kul. Får man se, gå lite havsnära här, mysigt. Nej. Nej. Allt är nöje på ormar om man börjar så. We'll be right back.
Oj, vad fint. Ja, nu tittar jag ut på Storsand här. Ja, den är ju super, super fin. Alltså, helt otroligt. Så jag förstår verkligen att den är utnämnd som en väldigt, väldigt, väldigt fin strand. Nu har jag fått upp tältet och fått ordning på det mesta. Jag har inte plockat ner allting, så det ligger fortfarande lite kaos här. Men ni vet hur det är. När man har fått upp lägret, om man vill, så kan man unna sig något gott att dricka. Och det har jag gjort, en kåsa rött. Och jag sitter nu bara, tar det lugnt inför, snart ska jag sätta igång med maten. Men kolla vilken utsikt jag har. Det är helt fantastiskt. Och så har man en underbar vovve här bredvid också. Ja. Som gärna vill komma och lägga sig vid fötterna när man sitter och tar det lugnt så här. Det är mysigt. Och nu har jag... ska försöka få till det här. Jag tar med två brännare nu. Den och den här. Eller rättare sagt den där om man ska vara tydlig. Men... det är för att jag ska kunna göra, jag ska försöka, tycker torrmat är rätt, den här frystorken är rätt tråkig. Jag ska försöka få till lite grann. Så jag har kyckling från ÖoB i tomatsås, aldrig gjort. Den är ganska lätt att med sig, i alla fall på en sån här tur. Men kanske inte skulle ha med på en fjälltur, men den ändå är hyfsat. Och så tänkte jag göra lite ris och lite sås. Men sen är ju problemet, ni kommer ihåg kanske att det var något djur som snodde Iras matskål. Så att, jag får väl käka den där tänker jag, det funkar väl bra. Så frågan är, vad ska jag göra först då? Riset tror jag nästan ska göra först. Det tror jag att jag gör i den där. Jag kan säga att det var inte mycket tomatsås i den där burken, så att tur att jag har lite sån här currysås på pulver här. Ingen aning hur tomat och curry går ihop, men jag tänker att jag testar i alla fall. Jag bedömer den här som klar tycker jag. Tänker vi av den. Toppar vi det här med några korvar. Ja, det här blir spännande. Mm. Ja, här, kom. Du får lägga det där. Ligg. Ja, du ska få smaka. Det var inte så tokigt. De här kycklingarna är faktiskt rätt schyssta. Jag vet inte riktigt vad en sån där burk väger, men den känns inte så jättetung. Så det kan ju vara värt att ta med som man vill ha. Inte bara göra frystorkad.
förvånansvärt gott. När man ser det här tänker man att det kan inte vara särskilt gott, men det var det faktiskt. God morgon, gumman. God morgon. Väckt av Ira där, som hon ofta gör. Så men det låter mer blåsigt idag, och Ira var uppe där vid 4:30. Man nått djur som gick utanför. Vilket liv det blev, alltså. Lät som det större, så jag vet inte vad som finns här på ön. Men är det lite intressant det här med som hände i natt, när Ira for upp och skällde som bara den. Riktigt, riktigt spännande vad det kan ha varit. Jag såg spår här nu, typ 2 meter från tältet ungefär. Och det var stora. Så antingen är det älg, jag gissar att det är älg. Eller så är det stor dovhjort eller rådjur. Jag vet inte om de kan lämna så stora. Nej, men det måste nästan ha varit en älg. Så jag var inne och googlade och kollade om det finns älg. På ute finns det älg, och då finns det säkert, eller i alla fall funnits. Och då lär det väl finnas här. Misstänker det i alla fall. Så att då hade jag en älg som passerade 2 meter från tältet. Så det var inte så konstigt att hon gick igång rejält där. Ja, lite läskigt om man sprungit in i linorna eller sånt där. Men det gick ju bra. Så i alla fall ett litet miniäventyr mitt i natten. Jag lovar att man vaknar till rejält när en hund ställer sig upp och bara råskäller om en resdrag, liksom, då vaknar man till. Ja, men grymt! Nu kör vi! Här är en stor skreva djup som man får gå på stenar över, alternativt att hoppa.
Häftigt. När man kliver in ner från kusten där, eller havssträckan, och då går det, kommer man in i skog och det går ganska mycket uppåt. Så det blir nästan lite klättring här. Jag tror det är 37 höjdmeter ungefär man plockar på ganska kort sträcka. Inte jättemycket, men det känns, man får igång flåset alltså. Och här var backen vi togs upp för. Ira kommer upp bra med sin fyrhjulsdrift. Själv får man ju jobba lite grann. Men det är väldigt fint. Jag känner att den här leden, den bara fortsätter att överraska. Så bra är den tycker jag. Fantastiskt alltså. Jag måste komma tillbaka och göra om den här. Nej, så riktigt, riktigt härlig vandring. Varmt rekommenderar den här alltså. Fantastiskt fin vandring där. Avslutar jag min vandring här och nu. Ser Vaxholmsbåten härifrån, så det är ungefär en timme innan den går. Jag tänker att jag är nöjd här. Fantastiskt fin vandringsdagar. Nåttarö var ju jättefint. Att få gå där från norra till södra sidan, hinna med hela ön. Få se lite dovhjort där och nej, men det var jätte, se den här militära sidan som jag tyvärr inte filmade så mycket av, men intressant för mig själv. Jag skulle ha gjort det tvärtom bara, jag skulle ha varit på norra först och sen sovit på den södra, även om jag sov jättefint på norra också. Och sen över hit till Ålö, fantastisk vandring, kan verkligen, verkligen rekommendera den. Kuperad, varierad, det är spännande, det händer saker hela tiden, mycket att titta på. Den är 15 kilometer men den känns längre tycker jag. Så jättefin vandring, verkligen. Högsta betyg tycker jag. Och hit kommer jag åka igen, garanterat. Väldigt, väldigt bra som sagt var. Smidigt, Vaxholmsbolaget. Kostar 97 kronor om man åker från Nynäshamn. Mellan öarna 57 kronor, så jag har lagt ungefär 250-260 spänn på att åka här.
Ja, väldigt smidigt har fungerat. Den verkar gå exakt enligt klockan i alla fall när jag har gjort. Så ta er ut hit. Upplev det här. Och sen vill jag tacka er som har sett hela filmen här. Vad roligt. Och ni får jättegärna ta och prenumerera, gilla. Och det betyder mycket när ni prenumererar. Alltså det betyder jättemycket. Och när ni skriver så tycker jag det är jättekul. Och det behöver inte alltid vara bara positiva, utan det kan ju vara utvecklingspotentiell återkoppling också. Så att, men jag läser allting och jättegärna skriva där. Jag tycker det är superroligt. Det är det som gör att man vill fortsätta. Ja, men kul. Stort tack för att ni har följt, och vi syns på nästa äventyr. Ha det så bra till dess.